På fredag döps prins Alexander och då är det många som kommer att lämna över sina dopgåvor. Och prinsessan Sofia och prins Carl Philip önskar sig något alldeles särskilt. Nämligen att pengar doneras till prinsparets stiftelse eller ett Project Playground. I en bilaga till den inbjudan som alla gästerna har fått står det tydligt. Tänk gärna på prins Carl Philip och prinsessan Sofias stiftelse samt Project Playground. Enligt Daniel Urso som är presssekreterare vid hovet kommer önskemålet om gåvorna eller bidrag till verksamheterna direkt från prinsparet själva som gärna vill stötta de här verksamheterna som ligger paret varmt om hjärtat. Prins Carl Philip och prinsessan Sofias stiftelse bildades i samband med prinsparets bröllop och har som syfte att motverka näthat och mobbning på grund av dyslexi. Och senast i onsdags bjöd prinsparet in till en träff om hur samtal om nätet ska ske mellan barn och vuxna. Vi måste förstå att många vuxna, när jag förstår att många vuxna tror det att det bara säger stopp. Att ni kan stänga ner era sociala medier, ja men då försvinner problemet. Men som ni vet så enkelt är det inte. Det är mycket mer komplext än så. Idag så är det inte att stänga ner det era sociala medier. För ni lever era liv där och det är extremt viktigt. För jag menar, ert liv är också på de sociala medierna. Och utifrån den insikten som jag måste vi ta vårt ansvar och lyssna på er som lever där. Om vart gränserna går, hur man kan hjälpa andra och hur vi vuxna kan göra för att ert liv ska bli bättre och för dem som blir utsatta. Prins Alexanders dop kommer att hållas i Drottningholms slottskyrka och kommer att bli mindre än prins Oskars dop i slottskyrkan vid slottet i maj. Och klädkoden för dopet lyder enligt inbjudan förmiddagsdräkt, jackett eller mörk kostym.